Vad gör du? Det här är min bil. Radioaktiv. Nu måste jag hinnas. Välkommen till min doktors håla. Jag behöver hjälp. Jag tror jag är radioaktiv. Ja, hur hände detta då? Jo, alltså jag blev strypt av en radioaktiv lönnmördare. Jaha, du får väl ta och skanna dig då. Ställ dig här, är du snäll. Ja, ah, ska se om du är radioaktiv då. Jo, det är inte radioaktiv. Men vad konstigt. Jag har ju massa neon. Neon, inte radioaktiv. Ja, men så... Nu ska jag då göra för att bli superbra. Du skulle kunna prova genmodifiering. Det är en ny teknik som... Hur lång tid tar det då? Det kan ta upp till hela 5 minuter. Har du inget snabbare? Jo, men då får vi ta till med grova metoder. Jag har ju den här. Det är bara mjölk. Grön mjölk. Alltså, har några nackdelar eller bieffekter? Nej, det är faktiskt helt okej. Ja, nu får du ta och lägga benet i den här också. Benet, sa jag. Du kan ju inte såga av mitt ben. Jaha. Jag trodde du ville det. Jag kan tyvärr inte låta dig veta det här. Min genmanipulering ger mig tydligen bättre precision också.
Weird Al Jankovic. Genmanipulering om inte den bättre reflexer också! Vem är du? Vad tror du att du gör? Jag är en rånare. Ge mig dina pengar. Det här är spårvassassinerna. De som försökte döda mig. Där är en! Genetic powers activate run function. I